Lanseringen av den nya automatiska poolrengöraren från Bestway. Den är speciellt utformad för att passa lågflödesfiltreringssystem. Den automatiska poolrengöraren är kompatibel med de ledande tillverkarna för pooler ovan mark upp till 4,9 meter. Den är lätt att sätta ihop. Anslut poolrengöraren till ditt vattenfiltersystem och justera tryckreglaget. Koppla in din pump och se hur den automatiskt rengör din pool. Den patenterade förfilterkorgen ser till att skydda ditt filter från att täppas igen. Uppsättningen inkluderar ävdare för att vara säker på att slangarna passar det ledande filtersystemen. Reducera poolunderhållet idag med den nya automatiska poolrengöraren från Bestway.